Jag ska gå och dela ut NordicBet MVP Trophy. Det känns som att det är fler lag som har tagit turneringen på allvar. Den som förlorar får bada i älven. Jag heter Johan Garpenlöv. Jag har vunnit VM-guld i hockey och spelat 10 säsonger i NHL. Tillsammans med Jakob Nyström, som är en av Sveriges bästa hockeyanalytiker, ska jag kartlägga hockey-Europa inför årets upplaga av CHL. Hockeyns motsvarighet till Champions League. Välkomna till säsong 2 av Garpens Europa. CHL ska just till att avsluta sin andra säsong och finalen spelas här i Uleåborg mellan hemmalaget Kärpet och bortalaget Frölunda. Kärpet, eller Vesslorna som man skulle kunna säga på svenska, har under det senaste året varit finsk hockeys stormakt med 6 guld på 12 år. Och förutom en stark vinnartradition har det även en tradition av att skapa väldigt många talanger som senare tar klivet över till NHL. Ja, Jakob, det är samma visa i år igen. Det är de svenska och finska lagen som dominerar Champions Hockey League. Ja, det ser vi inte minst på finalen liksom, med Kärpet och Frölunda. Liksom. Vad tycker du har varit bra i årets turnering? Det jag har gillat är att vi har sett fler lag som har tagit sig längre. Eller vad ska vi säga, fler länder som har tagit sig längre. Vi såg Davos som tog sig till semi. Vi har sett några tjeckiska lag som har tagit sig längre också. Och det visar någonstans liksom att turneringen går framåt. Så att det blir jämnare, det blir bättre, att fler tar det på allvar. Finns det någonting som du tycker kan bli bättre? Ja, jag är lite emot det här att de här 26 lagen som är aktieägare, att de får en gratisbiljett in i turneringen. Jag tycker att det ska vara mästarna i varje land som ska ta sig till vidare så att det blir mer seriöst på det sättet. Då blir det verkligen Champions Hockey League. Ja, jag håller med. Vad tycker du om årets säsong jämfört med förra? Jag tycker att turneringen har varit mycket bättre. Jag tycker att om man kan säga så, att det känns som att det är fler lag som har tagit turneringen på allvar. Man har tagit det på... men det har varit bättre spel rent generellt, tycker jag. Behöver vi den här typen av turnering? Ja, jag tycker det. Jag tycker att vi behöver någon form av det här. Jag tycker att det är förvånande, ska jag säga, att inte de svenska lagen kanske har tagit det mer seriöst. Jag tycker det är jättekul, tyckte det som spelare också, att få mäta sig lite internationellt. Och jag tycker att idén och turneringen är jättebra. Vad är det som har blivit bättre i år? Vi tycker väl commitment från ligorna, från lagarna. Man går för det, man känner till våra regler. Och allt runt omkring har också blivit mycket bättre om man ser Europa totalt. Jag har ju rest runt en del och stämt av, så att det känns både på och utanför isen, som jag sa, väldigt bra. Kärpet har dels bra rutin i form av svenskbekantingarna Esa Pirnes och Mika Pyrle och dels ungdomlighet i form av supertalangerna Jesse Puljärvi och Sebastian Aho. Just Puljärvi och Aho blev stora sevärdheter under årets JVM och de blev 1 respektive 2 i poängligan. Kärpet har varit hem för ett par svenska spelare, kanske främst Josef Boumedienne som gjorde totalt 4 säsonger i klubben. I dagens lag så finns det dock bara en svensk och det är Adam Masur som har en bakgrund från Brynäs och Mora. Vad vet du om Kärpet? En proffsig och välskött förening som ställer höga krav, vilket har resulterat i flertalet ligaguld. Och sen så producerar de ju väldigt mycket talanger. Ja, som de här JVM-stjärnorna Aho och Puljärvi. Det är egentligen den senaste generationen. Innan dess har de ju producerat liksom spelare som Pekka Rinne, Niklas Bäckström, Jonny Pitkanen. Alltså det märks ju att det är en välskött förening. Jag älskar de här föreningarna som klarar av att vinna ligaguld och samtidigt producera unga spelare som Kärpet gör. De gillar ju att vårda puck. Ibland kanske vårda puck lite för mycket i egen zon. Och det har väl att göra med att de senaste 5 åren i Finland så har det varit en tendens till att man backar av mycket och var passiva. Då har man kunnat kontrollera pucken och det är väl det som jag tror att det är Frölundas chans att kunna sätta press på deras backar. Sen har man ett bra, om man säger, kontrollerat uppspel och man gillar ju att spela med fart.
3 väldigt, väldigt jämna femmor som producerar allihopa, så att det är en bred spelartrupp. Jag tror om matchen ikväll. Tycker det ska bli kul att se Kärpet. De har ju gjort väldigt bra ifrån sig i CHL och gjort mycket mål och sådär. Så ska det bli även kul att se Frölunda om de kan få revansch från förra årets liksom snöpliga finalförlust. Vad tror du? Nej, men jag tror Frölundas fart och framförallt intensitet kommer straffa lite grann Kärpet, tror jag. Men hur tippar du matchen då? Jag gissar Frölunda vinner med 4-2. Gör första målet efter 15 minuter. Du då? Jag tror tvärtom. Jag tror Kärpet tar det. 4-2. Målet kommer i 12:e. Men den här utmaningen vi hade senast, Den var ju... det var lite mesigt. Fast den var rolig. Ja, den var rolig. Nu ska vi straffa som vi förlorar. Så jag tänkte att den som förlorar får bada i älven. Ja. Tar du det bettet? Ja, jo, det får jag väl göra. Jag har väl inte mycket att sätta emot. Nej, det har du inte. Nej. Du får bara hoppas att du vinner. Ja, men det kommer jag göra. Okej. Det är helt övertygad om. Who do you think is going to win tonight? Kärpät. We are going to win 4-3. 4-3? Yeah. Okay. Who's going to win? Kärpät of course. Doesn't matter that a Swedish team is on the other side? Yeah, it's bigger now because it's Swedish. Jakob, det ser inte så bra ut för dig. Nej, det kan man väl inte påstå. Det är bättre än innan. Nu står det åtminstone 2-1 i alla fall. Men har inte du någon annanstans som var? Jo, jag ska gå och dela ut NordicBet MVP Trophy. Most valuable play. Vilka är det handlar om? Vi har ju Lash, han har gjort ett mål idag. Det kanske kan bli han. Vi har målvakten i Kärpet, Auti Kallio. Och sen har vi en som inte är här, från Davos, som heter Ambil. Okay. Tänk iskallt bad. Vi hörs! Fan vad gött! And ladies and gentlemen, the most valuable player of the season is Ryan Lash from Gothenburg. Klassisk fråga, hur känns det? Det känns ruggigt bra. Stort mål innan säsongen och det är en stor turnering. Alla de bästa lagen är med förutom de ryska, så att, vi är oerhört stolta och glada för den här titeln, helt klart. Vad säger du om matchen igår? Jag är besviken, arg, ledsen. Det var inte bara för att jag förlorade bettet, utan jag tyckte det var på det hela taget en lite medioker match. Gillar sättet Frölunda inleder matchen på. Hur de sätter press på Kärpet och ger dem ingen tid alls. Renderar i första målet där sent i första perioden. Kommer med ett sent mål också, 2-0. Sen äger de matchen, tycker jag, defensivt. Ja, men de fick ju matchen precis dit de ville. Ja. Och ligga där på försvarsspel liksom, var ju Kärpet, tycker jag, kommer inte upp på den nivån som jag trodde att de skulle hålla. Förvånad över att de inte skapar mer än vad de gör. Det är ändå ett bra lag. Men Frölunda stänger ner dem helt och hållet. Alltså, såklart, tittar du på hela säsongen så har ju Frölunda varit ett av de ledande lagen. Liksom, så att, och förra året så gick de bra då också. Så att, helt klart de hade vinnare. Bra för svensk hockey. Ja. Bra för Frölunda. Ja. Men vårt bett där, det gick inte så bra för dig igår. Gå och byta om.
Sen blir det bad av. Nu går vi. Inga konstigheter. Vad gör han? Vad gör han? Ja, men... Fan, det var ju bra jobbat. Jag är imponerad. Satan vad kallt det är. Our friends are crazy. Last time we met was on the ice and you scored the big goal. Varför måste jag ha mer saker på mig än bara skridskor? Och... Jo, för att du kan ramla och göra illa. Förlora en mjölk en ko.